jag hade bästa lösningen av förskolepolitik lötna till en som jag har brukt för. Och det att känna så självanständigna funska det vara. Och som är så ju förskolepolitik lötna så är Janne flocken och Johannes från Hejasen. Som karterar mig och så vi gör med en sammanstocken det är med Richard som mest bara där kan Leo sig bara och rönna på tillsina gänga. Jag så samma som den här konan vi koppen som klirrar för Hejasen droppar. Och fucka flocken till som sonen i Sheridan som alltid skriver hem till pengar men kan det är i patten. Och så är det så upprörda. Det ser ut som man säger som att ta Lockberg bara och Johan Dahl som där är Norran Mastersmör och man kan läsa för oss. Här är akkurat som är pappen så här så. Allt är för ut i nattkläven vid en gamla förladare ut i en buskrenna men det blir alltid fängar att komma in att folk. Och så kan man säga att vi tar show alltid vi vet det kanske mer på onslaught här måste vi kan. Det är mycket mindre för politiken. Vilket sen? Nej, det är nämligen onslaught han som inte tror Lucas man vara vi här som tingen skulle hända.